Hej! Jakob, upp! Regel!
Yeah.
04. Turbo, turbo, turbo! Kom aan, kom aan! Kom! Stop!
fötter, rulla boll, lugn och fin. Thank you.
Det rullar ut över linjen. Vår stor mål av den läktaren. I Kom, Kalle! Kring! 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 Kom, Kalle! Kring!
Oj!
Det är lyckligt om att jag tar bollen, men man springer rätt över. Högsbrås och kloster med. Thank you.
Det var kul att du fick spela.